väntar nästa år. Ett steg mitt emellan är det nog som föregår. Den 14 november 2010 är det Guds som bestämmer. Ifall hon har inget nu att si. Finalen, ta med guld och bete igen. Det är ett av plats i skapen till pokal nummer 5. Vi ska hånghilsa på kongen. Detta här blir rock'n'roll. När godse vinner NM på Ullevål. Hej! Och herrene från Drammen full, full gas. Det eneste som gäller är en första plats. När laget finner tonen blir follow nummer 2. Vi har Godse Unionen och fina fotbollssko. Ullevål, Ullevål. Vi vet att Ströms Godse är bäst på Ullevål. Ta med guld och böte hem. Det är rädda plats i skapet till pokal nummer 5. Vi ska hånghilsa på kongen. Detta här blir rock'n'roll. När Godse vinner NM på Ullevål. Hey! Ta med guld och böter igen. Det är rädda plats i skapet till pokal nummer 5. Vi ska hånghilsa på kongen. Detta här blir rock'n'roll. Norrgodse vinner NM.